Men det är vi framme vid vår omvärldsbevakare Soran Ismail. Soran, vad har du fått syn på den gångna veckan? Ja du Karin, SDU, Sverigedemokratisk ungdom, har gjort en liten film där de visar hur asylsökande i Sverige har det idag. Och vem bättre att göra det än deras ordförande Gustav Kasselstrand. Så han gav sig ut och lajvade flykting för att visa hur det är att vara flykting i Sverige idag. Vi tar en titt på deras film. Vi får ofta höra hur Sverige är ett kallt land när det gäller att ta emot asylsökande. Jag har nu valt att prova på att leva som asylsökande en dag i Sverige och beslutat mig för att bo en dag på en flyktingförläggning. Ja, det här är alltså mitt rum här på flyktingförläggningen. Det här kommer jag bo med. Inte bara en person utan två personer. Jaha, vad drar du för slutsats av det här då? Ja, att det är uppfriskande med någon som äntligen vågar säga sanningen i dagens PK-Sverige. Och inspirerad av Gustav och SDU så har jag gjort en liten egen film om hur de hemlösa har det i Sverige idag. Jag tänkte vi skulle titta på den. Folk pratar ofta om hur kallt Sverige är. Speciellt i vår behandling med de hemlösa. Så jag tänkte att jag ska prova på hur det är att vara hemlös för en dag. Ja, så här kan det se ut i ett av landets alla härbärgen. I ett sånt här rum kan det bo upp till två hemlösa samtidigt. Ja, det var intressant där Soran. Är det någonting annat som du vill uppmärksamma? Ja, hur mycket vi än vill så kan vi inte ignorera att det är ett stort val som pågår ute i världen som även troligtvis kommer att påverka oss här i Sverige. Ja, du menar valet i USA då förstås? Nej, i Kina så kommer det att vara val nu. Och det är faktiskt väldigt spännande. Det står mellan den här snubben. Jag tror att han tar det faktiskt. Och vilket känns positivt för kommunism, du vet vad man säger, det är ju dåligt i teorin men det är ju kanon i praktiken. Tack för det Soran Ismail.